Hej på. Jag vill bara sitta och prata lite mer för att jag vet inte, jag har typ kommit i ett stadie där jag, eller typ så här en personutvecklingsstadie typ. Och jag och Carl, vi pratar så mycket om det och gjort det väldigt mycket på den senaste tiden. För att han är ju äldre än mig och han har ju kommit längre i sin personlighetsutveckling, eller vad man ska säga. Jag har tagit de här stegen som han redan har tagit sedan ett bra tag tillbaka, typ såhär flytta hemifrån och sådana där saker, livserfarenhetsutveckling liksom, och flytta till en annan stad och sådana här saker. Och vi har pratat mycket om det för att jag typ såhär har känt mig typ såhär lite lost nästan, inte såhär på ett dåligt sätt utan på ett bra sätt eller vad man ska säga. Och då har vi pratat mycket om det och jag vill bara så här sätta mig ner och prata med er om detta. Jag träffade Carl i slutet på 2018. Vi blev tillsammans i januari 2019. I slutet på januari. Nej, i mitten av januari. Skitsamma. Och under det året så var liksom det enda nästan som jag blev överröst över med kommentarsmässigt och såna här saker var liksom, oj, vem är du? Du har förändrats så mycket under det här året och jättemycket kommentarer om att jag förändrats, vart är den gamla Lisa och allt sånt här. Det är väl det som är läskigt med att växa upp på nätet så som jag har gjort. För jag började med YouTube och så när jag var 10 år och man har fått följa mig under alla dessa år. Och alla mina motgångar och medgångar, man ska säga. Och fått se mig utvecklas och växa upp. Och det är ju väldigt fascinerande faktiskt, men det blir ju väldigt knepigt ibland för mig att kunna utvecklas och så, när man har ögat på, eller att alla kollar på en, om man ska säga. Alltså, jag tar ju normala steg i livet så som alla andra tonåringar och så har gjort, men i och med att jag är på nätet så kan man mer ta på det liksom, min utveckling som person. Jag minns alltså under 2019 att jag tyckte det var väldigt jobbigt hur folk påpekade saker om att jag förändras och såna här saker. För att jag tyckte bara så här att ja, men det var bara positivt för mig. Och jag känner också under 2020 så har jag också utvecklats så mycket som person. Jag trodde liksom så här att efter 2019 eller så här, då kände jag så här, men jag är väl klar som människa nu. Jag vet vad jag vill och vem jag är och sånt här. Men vad jag har insett nu detta året är att man fortsätter att utvecklas hela tiden. Och det är det som är så himla fascinerande. Om man tänker Lisa innan hon träffade Carl, alltså jag, efter att jag gick ut nian så satt jag bara hemma i typ 2 års tid i min stuga och gjorde mina videos, men jag träffade inte någon annan utöver min familj i stort sett. Jag var bara hemma och filmade och jag mådde väldigt dåligt efter allt som hade hänt under min skoltid och ville inte vistas i en skola, så det var därför jag inte fortsatte med gymnasiet, utan jag fortsatte ju med YouTube helt enkelt och jobbade. Och jag skrev i min bok Ni vann aldrig, så tog jag mig levande genom högstadiet. Och jag var verkligen i en så här bearbetsperiod, att bearbeta allt jag hade varit med om. För att när man väl levde i det, alltså under skolgången liksom, så var det bara en överlevnadsinstinkt att bara ta sig igenom dag efter dag, sitta på ständiga möten hela tiden och såna här saker. Så att sen när jag slutade skolan så skrev ju vi den här boken och det var verkligen alltså så bra för mig att kunna prata igenom allt som hade hänt och kunna bearbeta det helt enkelt. Jag vet inte, jag stängde väl helt enkelt in mig hemma och det är väl inte bra det heller, men jag kände att jag behövde vara själv och inte, jag klarade inte av att träffa folk. Jag fick ju en väldigt social fobi och såna här saker, och jag kände mig inte trygg där jag bodde heller, för att jag bodde ju bland alla som mobbade mig helt enkelt, och jag behövde ju till och med byta till en annan kommun skola för att det fanns ingen skola jag kunde byta till efter sjuan helt enkelt. Jag vet inte, jag kände mig väldigt oönskad helt enkelt där jag bodde, och det var inte mitt hittepå utan det var faktiskt ett faktum att folk ville inte ha mig där, och jag kunde ju inte gå på stan eller vad säger man, i vårt lilla samhälle. Jag kom ju verkligen från en byhåla liksom. Det var ju det enda stället var jag att vara hemma. Ja, men sen så träffade jag i alla fall Carl och så började jag utvecklas väldigt mycket som människa, och ja, jag har väldigt mycket att tacka Carl för faktiskt, för att han är ju verkligen så här en
en stark människa och är väldigt så här. Jag vet inte, han är mer extrovert än vad jag är väldigt introvert då. Han under vårt förhållande har alltid så här hjälpt mig att utsätta mig för jobbiga saker för att jag ska klara av mer liksom. För att jag hade ju verkligen stängt in mig, jag vågade inte, jag vet inte, åka tåg själv, det var inte på tal, jag vågade inte hämta posten typ, alltså jag klarade inte av att gå på stan själv eller något sånt där. Och han verkligen pushade mig till att göra alla de här sakerna och ta steg för steg och utsatte mig för att träffa nya människor. Alltså det var inte på tal när jag bodde hemma. Så det var väldigt mycket sånt som han utsatte mig för. Och vi gick på stan tillsammans och vi gick på bio och gjorde sådana saker som jag var livrädd för att göra. Och det gjorde ju liksom att sakta men säkert så började mitt självförtroende byggas upp och jag började känna mig mer bekväm i mig själv och kände all den här styrkan liksom som jag inte hade känt på väldigt länge. Och jag tror att det är därför som folk typ tycker att eller så här, började påpeka att ja men åh vad du förändrats. Ja men det är för att den personen som folk kände Lisa för innan var ju liksom en söndermobbad tjej som stängde in sig hemma i sin stuga och inte vågade vistas i omvärlden. Och det är ju hemskt. Så att, att jag träffade Carl var verkligen det bästa för mig. Och jag fattar inte riktigt hur det där ens gick till. För att det konstiga var att innan Carl, alltså jag hade inte haft någon pojkvän. Jag hade inte träffat killar. Eller alltså jag umgicks inte med människor helt enkelt. Så att till och med att det var jag som pushade för att vi skulle träffas första gången. Alltså det är så skit för att resan hit var liksom 7 timmar från dörr till dörr och jag bara gjorde det. Jag vet inte, det var någonting i mig som kände att nej men jag måste träffa den här människan. Det tror jag verkligen att det var Gud som hade plan liksom att jag skulle träffa Carl. Vad säger jag, för att jag liksom kommit så mycket gott utav det och jag vet inte, det är så sjukt liksom att tänka liksom att jag vågar inte åka själv in till mitt centrum i den byhålan jag kommer från, men jag vågar åka 7 timmar till en annan del av Sverige för att träffa en människa, en random människa. Alltså det är så sjukt att tänka att jag bara visste med mig att men jag ska träffa den här människan och jag pushade för att träffa honom. Och nu ser vi vart vi har hamnat nu liksom, att vi förlovade och jag mår så bra och jag har verkligen utvecklat så mycket som människa under de här snart 2 åren vi har varit tillsammans. Ja, så 2019, det var det året som jag verkligen utvecklade en självsäkerhet i mig själv som inte fanns innan. Och jag började känna mig trygg i mig själv och vad jag vill och vem jag är helt enkelt. Och började älska mig själv så mycket mer. Alltså Carl, ni förstår inte hur mycket han har hjälpt mig genom min ätstörning som jag har haft nu. Sen jag var 13. Det var väldigt jobbigt när Carl fick väldigt mycket skit på sig i början av vårt förhållande. När han bara bidrog till positiva saker för mig. Och som sagt, han har verkligen varit med mig och stöttat mig så mycket i min ätstörning. Och jag har kommit så långt på vägen. Och alltså, ifall ni lärde känna Carl så som jag känner Carl, alltså wow. Han är verkligen helt underbar. Men det är klart att han är ju inte lika van med kameror så som jag är. Och har lätt att prata framför en kamera. Så att det är väldigt svårt för er att lära känna honom den lilla lilla stunden som han är med i vissa videos liksom. Så att jag förstår ju det liksom. Men i alla fall, att liksom jag kände mig bekväm i mig själv och vågade ha på mig det som jag tyckte var fint och så. Jag har alltid varit väldigt bra på liksom att våga ha på mig typ olika stilar och sånt. Det har jag experimenterat med under hela min uppväxt liksom. Men att jag verkligen kände mig bekväm i min kropp, det har jag inte känt innan 2019 liksom. Utan det var verkligen bara ett självhat faktiskt. Som den här ätstörningen förde med sig. Men i den här återhämtningen, liksom, då ser man att bli frisk från det, har verkligen gjort att jag börjat älska mig själv och hur jag ser ut. Och våga ha på mig och känna mig bekväm i det jag har på mig, man ska säga. Och experimentera med det. Och det har jag också tackat för
tacka Karl för. Men sen nu liksom 2020, alltså oj oj oj, vilket år det här har varit alltså. Det har varit ett väldigt händelserikt år, trots att det egentligen inte har hänt någonting. Men alltså så här, för min personlighetsutveckling har det hänt otroligt otroligt mycket. Också det här med så som 2019, att jag blivit så mycket mer självsäker i mig själv och såna här saker. Men också att jag har blivit mer konsekvent och säger ifrån ifall det är någonting jag inte tycker är schysst. För att jag har hittat och, eller förstår mitt egen värde. För att jag har verkligen under min uppväxt letat bekräftelse bland vänner, man ska säga så. Att mitt värde är hur de jag är kompis med ser mig. Och eftersom att jag har haft så dåligt med kompisar och umgåtts med fel människor under hela min uppväxt i stort sett, så har det gjort att jag har ju sett väldigt dåligt på mig själv hela tiden. Så jag hela tiden försökte få andra att tycka om mig. Det var liksom det viktigaste i mitt liv, att jag ska bli omtyckt, jag ska hitta vänner, de ska tycka om mig. Det är mitt värde. Utan det är jag ingenting. Och eftersom att jag aldrig hittade bra människor att umgås med, så blev det ju bara sämre och sämre i mitt mående och vad jag tyckte om mig själv. Och det är det jag har kommit så långt med idag. Att jag har haft den här resan att lära mig att älska mig själv och veta mitt egen värde. Och liksom, blir jag dåligt behandlad, då säger jag till och inte bara låter saker pågå i oändlighet liksom, och bara står upp för mig själv och inte låter mig tryckas ner. Det är jag väldigt stolt över. Jag vet inte, i och med att jag har letat liksom bekräftelsen bland vänner, liksom vem jag är som människa, ifall jag är värd eller inte, så har jag alltid letat efter bästa vänner. Och för att jag har liksom aldrig riktigt haft någon sån här riktigt bästa vän, så att jag har verkligen under min uppväxt byggt upp den här bilden av att wow, att ha en bästa vän. Men jag har typ insett att det kanske inte existerar det här, så som man ser i filmer och sånt. Så här, bästa vän, eller kanske vissa har, jag vet inte. Det är inte ens kompis som ska avgöra hur värdefull man är, utan det ska jag som människa själv veta om liksom. Och det är dit jag har kommit, och det är jag så stolt över. Men liksom, något också som jag har tänkt på också mycket, det är liksom så här, när man växer upp, då är man ju i den här tryggheten bland sin familj och uppfostran och såna här saker. Man växer upp helt enkelt och så här, man behöver inte tänka så mycket, ni förstår. Men sen liksom när man flyttar hemifrån och så här, och jag som har flyttat ja, halva landet bort, nu är jag själv och står på mina egna ben. Och det är det som jag också har tänkt på liksom, att jaha, vem är jag nu när jag inte är med min familj? Hur vill jag leva? Och så här, det har vi pratat så mycket om, jag och Karl liksom, så här. För att man, jag vet inte, jag har känt mig typ lite så här lost detta året faktiskt. Och det är så konstigt, för att jag trodde ju att jag visste vem jag var och vad jag ville och vad jag tyckte om saker och så. Men det är ju det som jag har insett, att alla är i en personlighetsutveckling typ hela ens liv. Kanske när jag är 40 så är jag klar med den utvecklingen, jag vet inte. Och så lever jag bara good life resten av livet. Men det känns nu som att man utvecklas konstant och lär sig nya saker och inser saker som man tycker. Och jag menar, jag känner att jag är i en sån här utvecklingsfas, att jag vill ta reda på hur jag vill leva mitt liv och vad jag vill göra och vem jag är och så här. Och det tycker jag, det är kul ändå. Det är väl en del av att växa upp, att sen stå på sina egna ben och skapa sitt liv helt enkelt. Och det är det jag håller på med. Alltså, jag flyttade hemifrån till en helt annan del av landet. Träffade en kille. Har två katter nu med honom. Och vi är förlovade, vi ska gifta oss. Och alltså, fatta att det här händer. Det är så sjukt. Och det är det jag typ hoppas folk ser mig som nu. Jag vet inte, det känns tråkigt ifall folk skulle tycka att min utveckling är negativ, när jag bara tycker att den är positiv. Jag är stolt över hur långt jag har kommit och hur roligt jag har haft och att upptäcka livet och vem jag är som människa och vilka jag har träffat på vägen liksom. Jag vet inte, det är väl det jag hoppas. Det var tråkigt ifall folk tycker att vad hon har förändrats i det negativa. Men jag tycker verkligen att det har bara varit positivt och roligt. Och
Det har varit jobbiga stunder ibland, men så kul och roligt och givande samtidigt liksom. Och därför ser jag fram emot 2021 och se vad det har att erbjuda. För att nu, 2020 har verkligen varit ett tänkarår för mig. Att prata med Carl om saker och prata med mig själv om saker. Och jag tror att 2021 kanske blir året där jag upptäcker världen kanske. Nu ifall pandemin är över liksom. Att inte bara liksom att åka utomlands liksom, utan bara generellt upptäcka saker. För att jag har ju verkligen bara typ varit hemma och funderat och sånt här under 2020, för att man har inte kunnat göra så mycket mer än det liksom. Men alltså det är så tufft att växa upp i det här samhället. Alltså snälla, alla krav på en som människa, och jag menar alla krav från alla håll, alltså från skolan, från föräldrar, från sociala medier och från kompisar, vem man ska vara och man ska veta det på en gång och allt sånt här. Och jag minns liksom Lisa 13 år, alltså började sjuan. Alltså det var sån förvirrande fas. Så förvirrande, för att det är typ i det stadiet där man typ börjar hitta nya människor att umgås med, och man börjar ifrågasätta, vem är jag? Vad vill jag? Vem vill jag umgås med? Och när man verkligen sätter sig ner nu och tänker och så här, och bara wow, jag har kommit en bra bit på vägen, och fy vad skönt det är. För att Lisa 13 år, alltså it was not a fun time. Jag hoppas verkligen att jag känner så varje år, att jag utvecklats så mycket som människa. Och jag är bara 19 år, alltså snälla, jag har så lång väg. Så mycket mer att göra och erfara och lära mig och utsätta mig för och you name it liksom. Och jag är faktiskt tacksam över det här året, för att jag har kommit till fun med, säger man, kommit fun med så mycket saker. Lilla Lisa. Jag inte trodde väl hon att hon skulle sitta i Karlskrona om några år. Och det är det jag vill säga till er som är unga och så här, att låt ingen annan säga vem du är och pressa dig till att göra saker du inte vill göra, eller att du känner att du är begränsad. Du ska umgås med dem du vill umgås med. Är det någon som du inte mår bra av att umgås med, då ska du inte umgås med den människan. Det är faktiskt så enkelt, och det är det man måste komma till fund med liksom, och inse ens värde och att man inte ska bli utsatt för saker och så. Och att du ska klä dig i de kläderna som du känner dig bekväm i. Du ska inte känna en press från typ sociala medier eller kompisar att du måste klä dig på ett visst sätt. Eller växa upp snabbare än vad faktiskt verkligheten ser ut. Och skolan, det är ingen stress. Alltså snälla. Jag minns att jag var så stressad över betygen när jag gick i sexan. Men alltså de spelar ingen roll förrän man går typ i nian. Så att du har så många år på dig att bara ta det lugnt, chilla, ha kul. Alltså visst, man ska inte slarva, men det är ingen press liksom. Och jag hoppas att du förstår att du är värdefull precis som du är. Du behöver inte ändra på dig. Din personlighet är fin och den är unik. Jag vet inte, jag tror typ att jag har känt att man ska vara extrovert och man ska vara framåt, man ska vara pratglad och man ska vara, ja, vara outgoing, och att det är det så man ska vara. Men vi har insett att nej, det är inte så man behöver vara. Och det är som när man kollar på typ YouTube och sociala medier och TV och sånt, då är folk väldigt framåt, och det är det man ser liksom av människor. Och jag trodde då att ja, men klart det är så man ska vara. Jag är fel. För att jag är tystare och lugnare, och att jag bara hellre sitter och iakttar i samtal och inte är med så mycket typ, om ni förstår vad jag menar, om man typ är bland folk eller med folk liksom, att jag, ja, och att det är helt rätt för mig liksom, och att ingen annan ska säga till mig hur jag ska vara. Och det hoppas jag också att ni kommer känna en dag, och att ni kommer älska er själva för den ni är och hur ni ser ut. Jag har också en lång väg kvar på den biten, I'm gonna tell you, men jag har kommit en bra bit, och det är jag stolt över och glad över. Och jag är verkligen på en plats där jag känner mig trygg i mig själv och trygg i att komma till insikter om saker. Liksom, att det är helt okej att ändra åsikt om saker. Att jag är den som bestämmer vem jag ska vara och vad jag vill göra. Och hur jag vill klä mig och hur jag vill bo och hur jag vill... Ja, ni förstår liksom. Det är upp till mig. Den bästa känslan,
Det är när man känner att man har någon man kan prata med faktiskt. Jag har ju min Karl, min Karlis, som jag pratar om allt med. Och ja, en person man kan luta sig mot under motgångar och få råd ifrån och... En liten kompanjon för livet helt enkelt. Och det är inte så heller liksom att jag känner att ja, men jag är värdefull för att Carl tycker att jag är värdefull, om ni förstår så. Utan han har verkligen lärt mig att jag är värdefull, jag är fin, jag är duktig och allt sånt här. Jag är min egen människa och att jag inte ska luta mig mot andra för att få den bekräftelsen, om ni förstår. Att jag ska känna mig trygg i mig själv helt enkelt och tycka om mig själv och sådär liksom. Alltså den som alltid kommer vara man är ju faktiskt en själv och ens eget huvud liksom. Och det måste man värna om, vad säger man, ta hand om och vårda. Jag hoppas att ni mår bra helt enkelt. Och mår du inte bra så rekommenderar jag verkligen att prata med någon. Att ha någon att luta sig tillbaka till och ventilera med och bolla med. Alltså det är verkligen en unik sak. Det är någonting som man verkligen behöver som människa, har jag insett. För det är så lätt att är man ensam med sina egna tankar. Alltså man tänker inte rätt alla gånger. Och det är därför det är så viktigt att bolla med någon annan som har ett annat synsätt. För att se the bigger picture av saker och inte bara... snöa in sig själv på orimliga saker. Ibland kan man prata om saker miljoner gånger om. Det gör jag. Alltså jag kan ta upp saker så många gånger med Carl som jag typ tänker på och så. Och det hjälper mig att tjata om saker. Och att vi pratar om saker och tänker på en annan synvinkel. Och ja, varje gång man tar upp någonting så tänker man något annat och pratar om något annat kring det, om ni förstår. Och då verkligen har man kunnat bearbeta saker. Och stäng aldrig in någonting i dig själv. För det kommer verkligen inte underlätta. Våga verkligen vara den bästa versionen av dig själv. Och låt dig inte bli begränsad. Och att någon annan ska bestämma vem du är. Och hur du ska leva. Och, för det är upp till dig som människa. Och du är skapad till stora saker. Även om det kanske inte känns så. Jag vet inte, jag sitter också och funderar på typ så här, men vad är jag skapad för? Ja, kanske att jag är skapad till att prata om saker. Och att vara en öppen människa. Och det kanske är därför jag nu valde att göra den här videon. Att vara öppen och att jag skrev min bok om min skolgång. Och att jag är så transparent på det sättet om mitt mående och min kamp. Att bli frisk från min ätstörning då liksom. Och så här, för det var någon gång på Instagram story. Jag hade en skitdag och hade verkligen en dålig dag i liksom, min ätstörningsresa liksom. Och då tog jag upp kameran och filmade det och pratade och la upp det på Instastory. Och det var första gången jag gjorde det på en dålig dag. För jag liksom kom till insikt då. Så som jag har kommit till insikt i så mycket saker det här året. Att varför jag bara lägger upp och pratar om min ätstörning på mina bra dagar. Det är för att jag känner skam. Att jag är dålig som har en dålig dag. Att... ja, men har inte jag kommit längre än så i den här resan att bli frisk och ja, trycker ner mig själv liksom. Så då tog jag upp kameran och visade att så här ser det ut på en dålig dag under en ätstörningsresa. Och det är helt okej. Okay. Det viktigaste är att jag kommer till insikt över det och förbättrar det. Och att jag är öppen och ärlig med er. För att jag har ju verkligen den här chansen att hjälpa folk. Och jag vill inte heller liksom så här att... ja, men en ätstörningstillfriskning ska se så positiv ut. För att det är verkligen inte. Alltså det är så långt ifrån det man kan komma. Det är en bergrabana. Det går upp och ner, upp och ner, upp och ner. Och så det ändå går upp och ner fast uppåt, om ni förstår. Kanske att jag var... jo, kanske att jag är skapad för det liksom. Att vara öppen och ärlig om saker. För att andra kanske inte är det. Jag vet inte. Nej, jag vet inte. Så jag undrar också varför jag är här på den här jorden. Så som att andra kanske typ nu under den här pandemin är liksom skapade för att... hjälpa andra människor att tillfriskna och alltså lägga sitt liv på det. Liksom. Jag tänker typ de som jobbar på sjukhusen. Att de kan ju bli sjuka själva och smittade och så. Men att de ändå går till jobbet varje dag. Och tar hand om alla de här människorna. Och det är så beundransvärt. Likaså folk som jobbar på ålderdomshem och
Nu låter det här för att det är en lastbil som åker, men jag tror att alla är menade till saker stort som smått. Och det är det jag tycker är väldigt fint liksom. Välkommen in i min hjärna och mina tankar. Nej, men jag ska ta avslut den här videon. Verkligen tusen tack för att ni kollade. Jag hoppas att den gav er någonting positivt i den här dagen. Jag ska nu ta och fortsätta att redigera på min video som jag sitter och redigerar på. Men tusen tack för att ni kollade. Ni får verkligen ha det så jättebra. Tills vi hörs nästa gång. Hej då!